Hej, jag heter Marie Nordin och jag är här för att tala lite om Svenska Bok- och Mediemässan. Och med mig har jag Ylva Fransén via länk. Hej Ylva, varmt välkommen! Hejsan, jättekul att vara med här. Jag skulle vilja att du berättade bara lite kort om dig själv, vem du är för de som inte redan vet och vad du har gjort dig mest känd för. Ja, jag är fri entreprenör och jag har jobbat med kärlek och sexualitet ur ett kvinnligt perspektiv under de sista 30 åren av mitt liv. Så jag har anordnat orgasmkurser för kvinnor, jag har skrivit böcker i ämnet och jag har haft butiken Afrodites apotek i Stockholm under en mängd år. Och nu de senaste 15 åren så har jag drivit ett litet kärlekshotell nere i Skåne som heter Venusgården. Och sen under de sista åren så har jag jobbat och nätverkat väldigt mycket politiskt också. Ja, det är jätteroligt att se dig igen. Det är kul att komma tillbaka i andra sammanhang delvis också då. Förra året var ju du med på mässan fast då i publiken. Vad tyckte du om mässan då som vi höll i? Ja, det var jättegivande att få så många nya idéer och kunskaper i många olika ämnen. Så jag söp in väldigt, väldigt mycket måste jag säga. Samtidigt så jobbade ju jag på golvet också med att sälja Katarina Janouchs böcker. Och fick så många otroligt fina kontakter med människor som strömmade förbi. Det var jätteroligt. Jag har nästan aldrig haft så roligt i hela mitt liv. Alltså, underbart. Ja, ni jobbar mycket ihop du och Katarina vad jag förstår. Katarina och jag jobbar väldigt mycket ihop, ja. Det gör vi. Härligt. Nu den 5 mars här i Stockholm då, så hålls ju den här nya Svenska Bok- och Mediemässan. Och du ska sitta nu i en panel som kommer ha temat fler kön, maktmedel eller kärlek. Varför tycker du att det här är ett viktigt ämne att tala om? Ja, okej. Okay. Jag hade ju tänkt att jag skulle prata lite mera om erotiken då. Eftersom jag medvetet har jobbat med erotik som ett redskap för kvinnlig frigörelse, inte bara på det erotiska utan också på det personliga planet. En kvinna som vet vem hon är erotiskt, hon kan ta makten och kontrollen över sitt eget liv. Hon blir fri, stark och självständig och samtidigt och på flera områden än det erotiska, och samtidigt lycklig, lugn, harmonisk, mera kreativ och full av energi. Så vad hon kan skapa är egentligen då en djupare gemenskap med den man som hon väljer in i sitt liv. Så därför tycker jag att det är väldigt viktigt att arbeta just med erotiken som ett medel för kvinnor. Kan man väva in det i det här ämnet som vi har då för den panelen? Det får vi hoppas. Jag får tänka lite mer på det. Jag var inte helt medveten om titeln på ämnet nämligen här. Men jag har ju någon ordning på mig att tänka här, så det ska nog gå bra. Vi kommer alltid med lite överraskningar här. Ja, men det är fint. Ja. Vad tycker du om temat som vi har valt det här för den här mässan? Yttrandefriheten och finanseliten. Vad känner du spontant inför det? Jag tycker det är superviktiga ämnen, framförallt nu i dessa tider när vi faktiskt håller på att förlora både våra friheter och våra mänskliga rättigheter och bli fråntagna vår mänskliga värdighet rent utav en politikerelit som verkligen inte jobbar för folkets bästa längre. Så att få lyssna på alla de här fantastiska föredragshållarna som kommer och få ta del av deras kunskaper och debattera det och få veta mer om vilka som ligger bakom i kulisserna och försöker styra våra liv, det ser jag som väldigt, väldigt angeläget. Mm. Det kommer bli spännande utan tvekan. Vad ser du mest fram emot på mässan? Jag ser fram emot att få komma och träffa alla möjliga människor igen. Och få inspiration, nya tankar, nya idéer. Och också, det är en sån varm och härlig gemenskap på
på mässan. Att få bli en del av den igen, det hoppas jag flera människor då ska få göra i publiken. Eftersom det blir en dubbelt så stor mässa den här gången. Så det blir jättebra, tror jag. Ja, det är det verkligen, det kan jag intyga. Och det är ju ett forum också, det är inte bara en mässa för diskussioner och utställare, utan det är ju faktiskt också ett forum för att kunna träffas och samtala och mingla. Är det viktigt idag att människor träffas och får prata med varandra? Jag tror att det är viktigare än någonsin med tanke på att så många möten sker nu digitalt. Och det är egentligen mycket, mycket viktigare att mötas i verkliga livet, tänker jag. Att ha raka, öppna, ärliga samtal med varandra. Att kunna se någon in i ögonen när man samtalar. Att kunna bli berörd av den människan man har framför sig. Att kunna ge av sig själv och att kunna få tillbaka. Och där tycker jag att bokmässan är fullständigt unik, därför att det är en av de få arenor just nu där man faktiskt kan göra det. Och det är för mig det mest spännande, att kunna få möta människor på det sättet. Mm. Det ska bli jätteroligt. Jag håller helt med dig. Ja. Stort tack, Ylva, för att du ville dela dina kloka ord med oss. Och jag ser verkligen fram emot att träffa dig den 5 mars i Stockholm på Svenska Bok- och Mediemässan. Boka dina biljetter på www.svenskabokmässan.se. Och Ylva, vill du säga några avslutande ord? Ja, jag ser verkligen fram emot att få träffa så många nya människor. Och i de här angelägna ämnena också. Alla de här föredragshållarna som är experter på det här i Sverige. Och att få möta människor, att få prata med dem, att få gå in i debatt, inte bara om politik utan också om erotik rent av ibland. Och även att det finns möjligheter att engagera sig i olika grupper som arbetar för att förändra Sverige. Det tycker jag också är en av de stora fördelarna med mässan. Så jag tycker genast att ni ska gå och boka biljetter på hemsidan för svenskabokmässan.se och se till att vi får väldigt roligt tillsammans allihopa där. Stort tack, Ylva. Vi ses den 5 mars. Hej så länge.